3106 scrivi decimal form controller med räknare för vi har där för en tiondel och vi vet redan att det är 0,1 därför en tiondel. Vi kan kontrollera med miniräknare sen. På b har vi 2/5. Vi kan förlänga den som ni har lärt er. 2/5 med 2. Så får ni 4/10. Och det är 0,4. Det är lättare att se. Och sen vi har c. Den här är lite svårare att se. Därför att det är 3 är inte exakt. Den blir aldrig 10 om man säger så. Men ni vet att det är en tredjedel är ungefär 0,33. Fortsätter den. Och det betyder att den här blir måste vara dubbelt så mycket. Så har vi 0,666. Brukar man göra så. Så ungefär. Ungefär. 0,67. Vi skulle kontrollera med min räknare. Som ni ser här nu, min skärm. Jag använder Casio FX9750, men det är exakt samma som ni använder också. Casio FX7400 som kanske är den billigare variant, men det är exakt lika. 1 dividerar med, inte exakt lika, men jag menar att på det sättet att vi ska räkna är det exakt lika. Då är det en tiondel 0,1. 2 dividerar med 5 så har vi 0,4 som har vi sagt. 2 dividerar med 3 som ni ser är att det fortsätter. Så blir det 0,67 eller 0, det beror på vad din lärare vill. Om det är 2 decimaler är 0,67, 3 decimaler 0,667, 4 decimaler eller mer. Så det beror på.